Ja, för den stora fördelen är att du kan utnyttja den infrastruktur som redan finns. Istället för att hålla på och multiplicera och duplicera städer längre och längre ut och oavbrutet uppfinna hjulet en gång till, så kan den täta staden utnyttja det som finns. Ja, det är ju att du glömmer bort allmänna ytor och så vidare. Men som svenska städer ser ut idag, framförallt Göteborg, så är det ganska långt till de riskerna. Mer än 100 år har byggt staden längre och längre ut. Göteborg har alltid blivit stan som man bygger någon annanstans. Ja, jag brukar ju ofta, för att jag bor där, ta en bild när jag kommer gående. Ta en bild rakt ner och in och skriver jag just det där på Facebook, att nu kan man skjuta med kanon här och riskera inte att skada en människa. Det är ju svårt att argumentera med bilder. Det är så oerhört ofta. När jag började skriva de här sakerna så var det kanske inte lika öppet som idag. Och jag tror att Göteborg har en bra framtid, för jag tror att det finns en vilja till förändring. Det är att man upplever fullt ut det nya genomslag som prismekanismen har fått efter 1990, och att man tar hänsyn till det när man planerar. Det vill säga att du inte sitter och ritar upp planer i sanden där du ändå inte kommer att kunna bygga.